Hej Paul. Hej Anders. Du har ju inte ätit upp ditt kött. Jag börjar bli mätt. Ja, det står det. Vi har ätit fyra fullständiga rätter innan och denna. Ja. Känner du köttkvaliteten här? Det är ju svensk, gotländsk beef. Tycker du att du känner det? Att det är, ja, det gör man faktiskt. Att få förmånen att jobba med den typen av råvaror som är idag då är, tror jag, ganska unikt. Alltså det är en väldigt, väldigt hög kvalitet på köttet. Men det är också väldigt intressant att se vad de gör med denna högkvalitativa produkt som är sin värd sin vikt i guld lite grann. Ja, det är ju, vi har ju själv ätit all maten och köttet tycker jag, man gör inte så mycket med köttet kanske, utan behåller den fina råvan som den är och sen jobbar mycket mer med råvarna runt omkring. Tycker du att det är någon tillbehör, något annat som sticker ut där, eller någon teknik? Nej, jag tror att det är väldigt, man ser ganska tydligt hur man jobbar med balans och proportion mellan olika grejer. Framförallt då de som kanske väljer att gå mer åt det animaliska hållet och vissa som går mer åt det vegetabiliska hållet. Men framförallt hitta en härlig balans som inte tar koll på den subtila smak som är i köttet, tror jag, eftersom det ändå är huvudråvaran. Och göra den bästa tillagningen helt enkelt. Utan att avslöja någonting nu då givetvis, känner du personligen att du har någon favorit eller utåt något håll som det här kan vara en potentiell vinnare? Ja, jag har min personliga favorit. Har det. Det har jag. Det kommer bli väldigt spännande. Klockan, vad blir det nu då? 18.45, och se vad juryn gemensamt har kommit fram till. För jag känner ju själv då att det känns jämnt överlag. Det ska vara jämnt på den här nivån. Jag tycker det. Tack Paul, jättetack. Tack.